Optimal VVS och rätt använd energi är viktiga både för ekonomi och miljö. PB Teknik projekterar, besiktigar och optimerar avancerade VVS-system för bland annat industri, operationsrum och labblokaler samt utför energideklareringar och OVK-besiktningar. Vi är ett starkt och kompetent företag med hög servicenivå som allt fler kunder väljer att anlita. Kontakta PB Teknik AB du också, så att du får rätt teknik för dina behov. Ring oss idag. PB Teknik AB. Välkommen.